Ja men hallå då, jag är tillbaka med ett nytt spel på kanalen. Och ja, idag kör jag lite Hardware Rivals. Och ja, det här spelet är faktiskt ganska kul. Man kan antingen åka runt med tank eller typ bil och bomba fienden online. Och det roligaste är att allting står på svenska, vilket gör, jag vet inte, det ser så jäkla korkat ut. Jag ska se om jag kan försöka mosa på. Det är lite svårt att köra bil mot tank dock. Vi får se helt enkelt. Ja, det är lugnt, vi teamar upp på honom. Tank och bil, kom igen. Tillsammans kan vi göra allting. Minigun. Oh shit, mitt sikte. Hjälp mig, tankpolan. Fick vi honom? Vi fick honom, bra jobbat. Inte tack vare mig, men vi fick honom, så det är nice. Nu jäkla kommer det här stället brinna. Jag tror man måste gömma sig här inne för mig. Okej, vi gömmer oss här inne. 7, 6, 5. Oh shit, vad är han här? Du kan inte gömma dig här. Kom igen bitch, det kommer du aldrig helt. Och det är över för dig då. Aha! En kill till mig! Kom igen! Oh! Snälla dö, snälla dö! Ja! Okej, dags att fly. Det här är mycket säkrare. Åka och hämta lite liv. Åh, vi kommer dö. Okej. Åh, än så länge så är jag ju inte världens bästa spelare på det här spelet om man säger så. Men det är nice. Era då tankpoolan läget. Vi behöver hitta så här konstiga vapen. Man kan ta upp en hel del så här konstiga vapen. Inte för att det kommer ihåg om man använder dem. Okej, där använder man någonting. Och det där var konstigt. Vänta, vad är det här för något? Ge mig den här. Åh, det är missil. Nu jäkla bitches. Vart är den här bilen? Det var en bil här. Ja, han åkte förbi och gömde sig tydligen. Vart gömmer sig alla? Kom igen, den uråldriga elden är borta för länge sedan. Vart är ni? Behöver hitta någon idioter av någon. Oh shit, det är tank. Nu jäkla bitches. Okej, det här är inte så bra idé. Det här är ingen bra idé. Åh, jag fick dem. Fuck you. Yes. Okej, dags att fly härifrån. Dags att fly. Dags att fly. Det är alldeles för många. Jag kommer tillbaka snart och mördar alla. Okej, jag skulle behöva något. Här borta har vi något. Åh, de skjuter på mig. Hjälp mig, tankpolare. Vad gör han? Han är ju här. Okej, han gör ingenting. Åh, ta den där bitch. Åh, snälla sprängs, snälla sprängs. Åh, han är på mig. Din galning, kom hit. Kom hit, din fegis. Kan inte fly från mig, jag kommer mörda dig. Tur att jag hade min sköld också. Okej, nu jag kanske kan locka på dem. Åh, ta mina missiler. Kom igen, hur kunde de missa? Okej, jag har fler missiler också, det är lugnt. Nu, kom igen tankfarfar. Åh, du fastnade där va, känns det? Kom igen, spraya på dem. Åh, jag har ingen missiler kvar. Åh, vad det spålar någonting här. Vad är det för något, vad är det här för något? Vad är det här för något? Okej, det är någonting. Yes, jag fick honom också. Jäklar, vi köttar på. Okej, vi åker och hoppar här, vi åker och hoppar här. Nu jäklar. Åh, nu hoppar vi. Åh, shit, det gick. Det var typ lava under det där. Åh, jäklar. Skjut på honom, teammates. Ja, det här är inte bra, det här är inte bra. Fuck you. Åh nej, dags att fly. Okej, ja. Ibland går det inte så jättebra att åka iväg från en tank som skjuter på en samtidigt. Men det är bra, det är bra. Man kan alltid ha lite te-paus i alla fall, så det är nice. Okej, återgå till striden. Vem vill bli ägd? Uråldrig eld. Okej, dags att gömma sig igen. Menar du? Nej! Vi måste gömma oss från elden. Okej, det är över. Det är över. Fuck, vi måste spränga någon så länge. Jag fick någon. Åh, jag kom inte under elden. Oh shit. Jäklar vad kills han fick. Han fick typ 7 pers. Jag tror de vann ganska stort också, det är över. Sorry teammates, jag försökte. Jag försökte. Vi förlorar. Men det som det gick ganska bra ändå tycker jag. Det var väldigt länge sedan jag körde beta på det här spelet. Jag tyckte ändå jag köttade på ganska bra. Vad fick jag? Okej, jag fick 3-4. Nej, 3 dödsfall och 4 dråp. Så dödsfall är många gånger man dör. Så jag fick 4 kills, vilket är nice. Och jag är på nivå 2. Men, jag hoppas i alla fall ni gillar videon helt enkelt. Så ni får ha det så jättebra, så hörs vi i morgon igen. Hej då.